Linnea, går det bra för dig? Du behöver inte hålla ansiktet mot det, vet du vad? Du har ju en display. Du ser ju att det är en display. Bra. Jag missade filmen. Bra. Nej, men det gör inget. Kom igen. Oj, jag missade filmen. Filma ut. Nej, hon är inte kvar. Åh, mamma, du är så söt. Ja.